I början av tvåan åkte vi till Nämnda och Östanviks gård. Vi jobbade med Östersjöprojektet. Här fick vi lära oss varför Östersjön är så känslig. Vi hade en härlig dag och vi fick se och lära oss massor. Nu ger vi de här lite hav till vännen. Jag ska gå och hämta flera djur. Så om ni bara står kvar och kollar en liten stund så... Nu kommer de. Jag ska ropa. De är